de vill ju ha liksom bra fighter i finalen och sådär. Så att det, alla går en match nu. Går man vidare till nästa så är det om en månad eller något sånt där. Okay. Är det en utslagsturnering? Exakt. Så förlorar den här så ser ut i turneringen. Och får inte en spänn liksom? Jag tror man får lite betalt för matchen, men, ja. Men inte, inga 300 000 dollar. Du, hur länge har du förberett dig och vad vet du om din motståndare? Jag fick reda på det här för 6 veckor sedan ungefär. Så det är inte så länge, men jag har hållit igång och kört liksom ändå. Har du förändrat din träning på något sätt när du går inför såna här stora matcher så att säga? Inte på så sätt att man liksom... Ja visst, man tänker lite grann på hur motståndaren kommer vara liksom, ifall han boxar mycket eller ifall han sparkar mycket och sådär. Men den här killen är väldigt duktig boxare, väldigt, väldigt duktig boxare. Snabb som fan och slår hårt liksom. Så jag tror att ja, jag måste bara slå hårdare och sparka hårdare än vad han gör, det är väl det liksom. Men är du aldrig rädd? För du kan ju bli ganska rejält skadad. Är du inte rädd för att bli skadad? Om jag säger så här, typ att de gångerna man har åkt skateboard, de har skadat sig mycket mer än vad vi någonsin på träning ens. Är det så? Ja, jag lovar. Du är ju rundare att åka skateboard än att gå in i ringen. Jo, men nu är du sjukt dålig på skateboard också. Du ramlar hela tiden. Ja, det är det alltså. Nej, men alltså, man, nervös blir man och det är en bra grej. Det är väldigt bra för att nervositet gör att jag blir fokuserad. Det finns de som låser sig väldigt mycket ifall de blir nervösa. Liksom inte, de blir rädda för att få smällar och då kanske de ställer sig helt paralyserade. Men jag känner liksom att jag blir mer fokuserad och skärpt. Så att jag åker på samma grej som jag gör när jag inte är fokuserad. Men det måste ju vara en sån sjuk adrenalinkick. Den är helt sjuk, det är därför inte ont. Alltså, man känner liksom ingenting för att hela kroppen. Paolo Roberto sa ju ofta det att ett par veckor innan match är ju inte han en så rolig person att hänga med. För han går väldigt mycket in i modet liksom. Blir du också en rätt tillsluten person inför match? Jag vet inte, vad tycker ni? Nej, det känns ju helt social. Det känns som vi ska på fest på lördag. Ja, det ska vi. Ja, det ska verkligen fest. Men du, vad är dina styrkor då? Din motståndare var en bra boxare säger du. Vad är ditt bästigaste? Jag vet faktiskt inte riktigt. Snurrande armbåge. Jag tycker, ja, det måste vara det. Snurrande armbåge. Det är det enda jag kan. Nej, alltså, ja, jag tycker väl att det, jag slår hårt också liksom, men jag har fått mycket komplimanger för att jag är kreativ när jag fightas. Alltså, det är inte samma sak som kommer hela tiden, det är så här olika. Jag brukar försöka hitta nya vinklar och så här, massa små saker som är roliga att göra och titta på liksom. Så att, jag tror du vill ge publiken underhållning också. Ja, men det är alltid roligt så att jag gillar publiken. Vi diskuterade igår på mötet när du skulle komma. Vi undrar, finns det MMA-groupies? Vilket leende. Det finns tjejer som tycker det är kul med killar som kan fightas. Vill de ha stryk eller? Ja, det vet jag inte än. Jag har inte liksom provat, men nej, jag fattar. Finns de som går igång på det kanske. Ja.